Ja, vi fortsätter. Det vi nu ska göra det är att gå på händelser och på när flagg klickas. Det är den vanliga måten att starta ting i Scratch på när det körs som program. Och när flagget klickas så ska vi sätta en variabel till att vara. Och variabla det är ja, på en måte behållare som håller på tal eller text. Och vi ska laga en variabel här som vi kallar för hastighet. Så ser du att det står en liten haka vid sidan av hastighet här och den tar du bort. Hvis du följer med bort i skärmen här hvor liksom spillet är så vises hastighet där hvis haka är märka och så tas den bort hvis du tar haka verk. Så när flagget klickas så ska vi sätta hastigheten till 10 står i uppgång. Och det hjälper egentligen inte så mycket för det även om jag trycker på flagget här så vill bilda beväga sig framåt med 5 varje gång och inte 10. Så det vi måste göra då det är att putta den variabeln hastighet in istället för 5-talet här ner igen. Så jag tar hastighet och så puttar det in i det hullet där så 5 står och så står det hastighet där istället. Så, sånn, och så. Och så startar vi på nytt. Och då ser du att bilden går ned fortare. Och hvis vi ändrar på hastigheten till 20 så vill bilden beväga sig väldigt fort på skärmen. Så den variabeln där den ändrar farten i alla riktningar med en gång. Väldigt nyttig ting i programmering, variabler. Men vi sätter den tillbaka till 10 som den står i uppgaven.